1, 2, 3. Varsågod! Åh jävlar! De tog det en tugga! Och gud, hon kommer spy. De fyller bara år en gång om året. Bortskämda skithundar. Herregud. Jag tror de skulle mumsa på det ett tag i alla fall. Nu måste vi prova förbi. Titta om det finns något kvar på varandras. Tyter och tallrikar. Det är gott. Ta lite vatten.